Hej och välkomna till Tony Tipsar. I den här videon ska vi kolla in Ikeas nya bilresa fjärrkontroller. De har släppt en med av och på och en med scrolldjur här. De här kör Matter over Thread och parar direkt mot Homey Pro över Thread-nätverk om man vill det. Eller så kan man köra dem mot dirigera. Den här produkten heter ju bilresa. Det är två olika fjärrkontroller i samma serie. Dubbelknappen, alltså den här, kostar 79 spänn. Du har två fysiska knappar, en här uppe och en där nere. Du kan dock sätta en kort tryckning, en dubbeltryckning eller lång tryckning på varje av de här. Så att för två knappar på den här så kommer du få ut 6 kommandon. Det är faktiskt jäkligt mycket. Den med scrollhjul kostar 99 spänn. Du har samma av och på-knapp om du trycker på scrollhjulet. Men istället för att andra knappar nere så har du ett hjul du kan scrolla upp och ner. Och du kan även trycka här nere för att byta vilken grupp du vill styra. Så du kan styra upp till 3 grupper med upp till 10 enheter varje om du kopplar den här direkt mot dirigera. Kopplar du mot Homey Pro så kan du göra vad du vill med den egentligen. Homey Pro får även in de olika gruppkommandona. Så att du kan styra, kan skicka egentligen 3 olika kommandon. Du kan använda scrollhjul för 3 olika saker beroende på vilket eller vilken grupp du har konfigurerat på den här. Båda de här kör Matter over Thread. De drivs av 2 AAA-batterier, alltså så här mindre AAA-batterier som ser ut så här. Eller mindre, det är mindre batterier. AAA, AA är ju större batterier. Men det är 2 stycken per fjärrkontroll, vilket är superbra så att man inte kör de här knappcellsbatterierna som man aldrig har hemma. Som är sjukt dyra och som tar slut relativt fort. Man kan köpa Ikeas ladda som är laddbara sådana här. Och då har man ju batterier hur länge som helst. Det är bara att ha några på laddning och så byter man och sätter man några på laddning. Det funkar hur bra som helst. Båda de här funkar ju också direkt mot Homey Pro. Jag har kört den här och den här i flera veckor nu och de funkar riktigt bra. Hade lite utmaningar i början när jag körde mot Ikea-appen i Homey Pro. Men när jag kört in dem som vanliga standalone Matter devices, då har de funkat hur bra som helst. Jag har faktiskt en som sitter där under som tänder och släcker all den här belysningen när jag ska spela in och ja, den bara funkar. Det är av på. De här 2 är ju som ni ser vita som är standardfärger. Man kan köpa dem för som sagt 79 och 99. Man kan även köpa dem i 3-pack där de kommer i olika färger istället. Då kommer de i beige eller ljusbrun, röd och grön. Det som är lite irriterande dock det är att de här vita, den här kostar 79, den här kostar 99. Köper den här i 3-pack så kostar den 199. Alltså får du en hel fjärrkontroll extra för typ samma pris som 2 sådana här. Och den här kostar 179. Vilket betyder att det är typ samma sak. Du får 3 för 2 om du köper dem med färg. Men de vita finns inte i 3-pack. Så att ja, jag tycker de vita är snygga. Men jag kommer absolut köpa in 3-packen eftersom de är billigare. Och det kan också vara snyggt att ha lite färg på fjärrkontrollerna. Vad är Matter och Thread? Vi kör en liten kort version här för er som är nya. Matter är en öppen standard för smarta hem. Den gör att smarta hemprylar funkar egentligen med vilket system som helst. Att de kan prata med varandra. Homey Pro, Apple Home, Google Home, Samsung SmartThings, Ikea-dirigera. Du liksom inte låser en app eller en hub om du köper en Matter-enhet. Thread, det är själva protokollet de kommunicerar över. Typ som Wi-Fi eller blåtand. Och det är mesh-teknik så att alla enheterna pratar med varandra. Om det är routers, det finns endpoint också. Det är pålitligare än Wi-Fi eftersom de kan prata med flera olika punkter och inte bara en accesspunkt. Och ju fler Thread-enheter du har, ju starkare nät får du. Dirigera är ju Ikeas smarta hub. Den funkar som en Thread border router. Det är ett alternativ, det är inte ett krav när du köper Ikeas nya saker. Har du en Homey Pro 2023 eller 2026 så har du redan en Thread border router inbyggd. Då kan du hoppa över att använda dirigera helt. Jag använder inte min längre utan jag kör allting direkt in i min Homey Pro. Då får du också ett starkare threadnät om allt är kopplat till samma hub. Det här är viktigt för bilresa eftersom den går in direkt i Homey. Inga extra appar, inga bryggor och knapptryckningarna dyker upp som en trigger direkt i Homey Flows. Och det är liksom hela idén med fjärrkontroll att man ska kunna trigga olika flows. Inte bara slå på av en lampa utan en sån här knapp ska kunna slå på ett helt rum. Ska kunna slå igång en automation, starta, pausa musik eller ändra färg på någonting eller slå en timer. Med Homey Pro och fjärrkontroll så kan du göra väldigt, väldigt mycket. Det man får med när man köper en sån här, det är otroligt lite. Du får med den här och en liten guide. Det är det man får med. På baksidan här ser ni så sitter en liten metallplatta som man kan faktiskt ta bort. Den är magnetiserad, eller magneterna sitter här. Under här ser vi Matter over Thread eller Matter QR-koden man använder för att koppla ihop det här med Homey Pro eller Ikea dirigera. Så den här har 2 dubbelhäftade tejp. Så den här kan du sätta någon vart som helst och så kan du då magnetisera fast den här. Eller så sätter du den som jag har på den där hyllan som är av metall. Då kan du bara magnetisera den direkt utan att använda den här plattan. Om vi tittar på hur de ser ut så är de inte jättestora. Vi kan jämföra med en snusdosa. De är ungefär lika stora som en snusdosa på längden och
hälften så stora på bredden. Det är skön känsla i dem. Av och på-knapparna funkar hur bra som helst. Det är bra feedback när man trycker på dem. Ja, de känns faktiskt inte som att de bara kostar 79,99 spänn. De känns stabila och rejäla. Scrollhjulet dock skulle jag säga, det är väldigt glatt. Det är väldigt, man måste trycka till för att den ska, trycka till lite för att den ska kunna scrolla. Och gör man det för hårt, då trycker man ju på knappen. Så då kan man råka trigga någonting bara när man ska scrolla. Knappen här nere syns inte heller att det är någon knapp här nere, att man ska kunna trycka på den. Utan det måste man måste veta att man kan trycka den här för att byta grupp. Så att den här är jag inte lika impad av som av den här. Även fast den här kanske har flera funktioner. Jag gillar den här, av och på-knappen. Som sagt, du har dubbeltryck, du har långtryck och du har singeltryck när du kopplar ihop den här. Vilket betyder att du kan göra ganska mycket med bara en sån här fjärrkontroll. Men det jag tycker om absolut mest, det är att de har dubbla AAA-batterier och inga knappcellsbatterier. Inga så här 2032 CR eller CR2032 knappcellsbatterier. För de håller inte alls lika länge som AAA-batterier. Och det finns inga uppläggningsbara utan du måste köpa nya. De är rätt dyra och så ska man hitta, finns det massa olika versioner. Så du har kanske lite för stora, lite för små, lite för tjocka, lite för smala. AAA is where it's at, enligt mig i alla fall. Vad gör de här då? Jo, du har som sagt en knapp här med en lite större fördjupning och en knapp här med lite mindre fördjupning. Så det är av och på. Och sen är det två knapp eller långtryckning. Den här har som sagt scrollhjul här som man kan scrolla framåt och bakåt. Du kan trycka på scrollhjulet eller så kan du trycka här nere. Där kan du trycka. Och då byter du grupp. Det är egentligen vad de här gör. Och det låter ju inte som att det är jätteavancerat. Men tar du in de här i automationer och triggar saker på det så kan du göra väldigt, väldigt mycket olika saker. Vilken av dem ska man välja då? Ja, om man faktiskt har en lampa från Ikea som man vill kunna dimma upp och ner så är nog scrollhjulet bäst. För det är smidigt att göra det. Vill du trigga automationer och sånt i Homey, då skulle jag hellre köra den här. För att det är inte instant. Om du kopplar den här till ett flow och börjar scrolla för att höja och dimma någonting, då är inte det instant. Det tar ett tag innan den faktiskt reagerar. Och vill man dimma lite på känsla upp lite så ska man ner lite för att det var för så. Nej. Den här skulle inte jag. Den kostar också 99 spänn medan den här kostar 79. Den här är billigare och enligt mig enklare att jobba med. Men hur får man in de här i Homey då? Jo, gör man så här. Att när man stoppar i batterierna första gången, då kommer den gå in i parningsläge och försöka para på någonting, leta upp en controller den kan använda. Har man redan haft den kopplad till någonting som jag har haft med de här, då måste man hålla in den här knappen i mitten, som ni ser här. Det finns en knapp där. Då måste man hålla in den så att man återställer den här. Så att om vi håller in den här så kommer det ta ungefär 10 sekunder och sen kommer den att blinka rött och sen kommer den sluta blinka rött. Och då går den in i parningsläge igen. Så att vi gör det här på den här. Så, nu ser vi här att den här blinkar gult och det betyder att den då letar efter en hubb att ansluta mot. Då kan vi bara ta upp Homey-appen här, gå in på Devices, trycka på New Device, trycka på Matter och sen ska vi ansluta då Connect via iOS. Det har funkat absolut bäst för mig för då behöver man inte vara nära Homey också. Connect via iOS, Continue, man får upp en liten kamera och så tar vi helt enkelt och skannar av den här QR-koden, Add to Homey. Det här kommer ta några minuter att göra. Det brukar ta allt från 1 till typ 3 minuter att få in den här. Beroende på hur starkt Matter-nätverket eller Thread-nätverket är där du faktiskt sitter. Så vi väntar helt enkelt på att den här kommer igång och börjar funka. Så där, nu har den faktiskt, får vi bilresa dual button här. Vi döper den faktiskt till dual button i som jag har flera. Så vill jag inte blanda ihop dem nu när vi ska börja visa lite automationer och liknande. Men sådär, här i det här läget när det står om man vill använda Ikea Home Smart-appen i Homey då brukar jag alltid välja Connect Without App. Jag vill inte ha den där för jag har märkt att då tappar den anslutning till de här fjärrkontrollerna. Eller jag gjorde det i alla fall för några veckor sedan när jag körde de här. Så att jag drar bara in den som en helt vanlig Matter over Thread-enhet. Ingen Ikea-app, jag tycker inte att man får några andra funktioner i just det här fallet i alla fall. Men då kan vi se att den här nu är kopplad till Homey Pro. Vi kan se att batteriet är fullt, eller 89%. Den finns inga flows, ingenting. Den här scrollen funkar exakt likadant så vi behöver inte riktigt gå igenom den i Homey Pro. Det jag tänkte göra dock, det var att jag tänkte koppla den här till dirigera. Så kan vi se hur det ser ut där också. Yes, då har jag återställt den här scrollhjulet också. Så tänkte jag att vi lägger till den i dirigera-appen istället och ser hur man gör det. Då öppnar vi upp Ikea Home Smart-appen. I vissa fall så känner Ikea Home-appen redan igen att det finns sådana här. Som bara, alltså Matter-enheter. Kolla.
Här ser vi, jag ska visa upp, ni ser här bredvid. Här ser vi att den känner igen att det finns en sån här i närheten. Så att vi drar add to home. Vi tar och skannar den här QR-koden som finns. Boop. Och sen kommer den här helt enkelt läggas till i IKEA-dirigera. Add to home smart. Och sen kommer man börja köra igång. Så att IKEA Smart Home-appen är väldigt smart. För den skannar hela tiden efter nya enheter. Känner igen om det finns en IKEA-enhet att lägga till. Och då får man helt enkelt upp valet. Så att superenkelt att komma igång med om man har IKEA-dirigera Smart-hubben. Men också väldigt enkelt att komma igång med Homey Pro. Jag tänkte vi kollar lite hur det ser ut när man använder de här i automationer också. Och vilka val man får och sånt. Så att om vi hoppar in här på exempel. Så kan vi se att jag har lagt in några av och på liksom väldigt lätt här. Bilresa dual button, det är alltså den här lilla tvåknapps fjärrkontrollen. Button not what pressed, turn on, och då kommer den att turn on den där gliden här bakom mig. Och bottom off down button 2 was long pressed. Det är lite konstigt namn i Homey Pro dock. Så att om vi håller in här så kommer den här släckas. Enkelt så, och trycker vi på den översta så kommer den att tändas igen. Och tittar vi på vad vi faktiskt kan välja för någonting, så tar vi det här add when, och så går vi in på bilresa dual button. Då har vi alltså både dual button was, a button was pressed, button was long pressed and released, button was clicked eller button was pressed count times. Så väljer vi den så kan vi då välja, säg bottom down was pressed en eller två gånger. Så vi kan ta 2 där. Och så drar vi den till turn on. Helt enkelt. Så kan vi savea. Så kan vi slå av den först genom att hålla in den här nere. Så. Och sen kan vi trycka på den 2 gånger. Och då ska den här då tändas upp av sig själv också. Och det funkar ju bra som helst. Det är ju sagt lite delay. Det är inte instant eftersom det inte är kopplat direkt till den där. Utan det måste gå igenom hela Homey. Men funkar helt utan problem. Sen har jag satt upp en liten exempel med den här scrollhjulet också. Som ni ser, då står det one up rotary was pressed. För det betyder alltså när man är i grupp 1, som ni ser här, man kan gå grupp 1, grupp 2 eller grupp 3. Om man är i grupp 1 och one up, ja det är 1 då, och up rotary betyder att man alltså scrollar den här med klockan. Så om vi scrollar den här med klockan, då kommer vi se att den här lightstrippen här bakom byter färg för varje scroll. Och man kan även välja, det här är då up rotary was pressed, men det betyder att man scrollar, inte att man trycker på den. Om man vill ha trycker på den, då är det one toggle previous next button was pressed, save. Då trycker vi på den här, då kommer den att byta färg. Som ni ser, där bakom. Där bakom. Det är lite konstigt namn sagt i Homey Pro. Och det tog mig ett tag innan jag förstod att one up rotary betyder grupp 1 rotering framåt. Och one down rotary betyder grupp 1 rotering bakåt, alltså motsols. Jag trodde att det var de här klickar ju när man snurrar på den. Jag trodde det var 1 klick, 2 klick, 3 klick. Vilket det såklart inte är, men jag var inte så smart att jag fattade det när jag satt och höll på med det här för några veckor sedan. Och testade. Så att du har alltså upprotering, nerrotering och trycka på knappen i grupp 1, 2 och 3. Så det är alltså 9 olika funktioner du kan göra. Och man skulle även kunna använda den här så att på grupp 1 så byter du färg som vi gjort där. Och så skulle vi kunna lägga till en annan. Så nu har jag lagt till en annan här också som gör att 2 up rotary was pressed betyder alltså att om man scrollar uppåt då slår den av eller på den här. För att om man vill att det ska funka som en riktig dimmer så finns det en extension till Homey Pro, eller en app man kan använda i sina automationer som faktiskt får den att funka som en riktig dimmer, att den dimmar upp och ner. Men den har jag inte installerat just nu, så att jag tänkte bara att vi kollar på det här. Vi är i grupp 2 här som vi ser. Så, grupp 2, och så scrollar vi den här uppåt. Då kommer slå av den, scrollar den uppåt en gång till, slå på den. Om vi scrollar den flera gånger så kommer den nog blinka. Så att, ja. Då ska man kunna använda grupp 2 för att höja och sänka brightness. Man skulle kunna använda grupp 1 för att byta färg. Och grupp 3 för någonting annat. Eller styra någonting helt annat. Och där såg ni hur man kan använda de här automationer också. Det är ju lite konstiga namn i Homey Pro. Men man listar ut vad de ska göra. Och när man väl fått in det så kan man ju faktiskt göra vad man vill med dem i automationer. Ni har ju säkert väldigt, väldigt bra idéer på hur ni kan använda de här. Jag kommer göra en video om hur automationer fungerar i Homey Pro. Och där vi går in på avancerade automationer, enkla automationer. Om det finns några extra tilläggsprogram som man borde installera till sin Homey Pro. Och
se vad man helt enkelt kan göra. Jag skulle också vilja be er om en tjänst att om ni gillar mina videos och mitt innehåll som jag skapar, recensioner, smarta hemprylar, bra ärliga tester, konkreta uppsättningar, prenumerera jättegärna på YouTube, följ mig på Instagram, där heter jag Tony Tipsar. Det kostar er ingenting och det hjälper mig sjukt mycket. Vi är snart uppe i 10 000 prenumeranter på YouTube, vilket är superkul och är en milestone för mig att komma upp i. Och en tumme upp, en kommentar, det är också guld. Men i praktiken då, bilresa, fjärrkontrollerna, funkar de? Jag har kört dem i flera veckor nu, fungerat i princip problemfritt, förutom på grund av mig, för att jag har flyttat dem mellan dirigera, Homey Pro, dirigera, fram och tillbaka, kört med appen i Homey Pro. Så att jag kan ha haft lite finger med i spelet för att det har strulat för mig några gånger. Men så jag bara kopplar dem till Homey Pro över Matter, inte kör IKEA-appen och inte kör dem genom dirigera, så har de funkat hur bra som helst. Den här som sitter här inne i studion, den har bara av och på flera gånger om dagen. Den har aldrig missat att slagit på eller slagit av. Och aldrig fallit bort ur Homey. Så att 79 spänn för en sån här är sjukt bra pris. Jag kör annars Philips Hue fjärrkontroller med uppdim, neddim, Hue-knappen och av och på knappen. Och de också funkar väldigt bra. De kostar 179 spänn. De är dock bara kopplade till min Hue-bridge med Zigbee. Jag har ju dock väldigt mycket Hue-lampor så att det är ett stabilt Zigbee-nätverk där. Men de här kan man ju koppla till vad som helst. Du behöver inte ha en Hue-bridge. Du kan ha en Home Pro, du kan ha en dirigerad, du kan ha en Google Home, en Apple TV. Och de här funkar. Och kostar 79 spänn medan Philips Hue kostar 179 för sina fjärrkontroller. Så jag tycker att den här är faktiskt superbra. Och jag gillar att IKEA släpper kvalitetssmarta hemprylar som faktiskt funkar, och att de har gått över på Matter over Thread gör det hur bra som helst, för då slipper man hålla på med Zigbee, och deras implementation av Zigbee var inte den bästa heller, ska vi vara ärliga med. Den funkade till och från. Batteritiden, det är svårt för mig att säga. Alltså jag har haft dem i 3 veckor och jag har återställt dem och lagt till dem och tagit bort dem från system. Men som ni såg när vi tittade i appen så var det 89% batteri kvar i en av de här, och de har använts typ konstant i 3 veckor. Så jag skulle säga att det är ganska bra. Och man kan köra dem AAA-batterier, ladda från IKEA. Då kan man ju bara ladda upp dem. Då spelar det ingen roll hur lång batteritid det är. Utan det är bara byta. Så länge det inte är typ en dag. Men är det liksom några veckor, då är det bara byta sen och stoppa i nyladdade batterier. Inga problem överhuvudtaget. Scrollhjulet, jag tycker den inte funkar superbra. Jag kommer inte köpa några fler scrollhjulsknappar, utan jag kommer köra på av och på knappen. För det är den som funkar absolut bäst. Det är ofta det man vill ha också, av och på. Dimning, inte jättevanligt som jag kör. Då är det bättre att ha automationen som säger att är det den här tiden på dagen, eller sitter vi och kollar på film och man slår på, då ska det vara den här dimnivån. Det är ett bättre sätt att hantera det än att scrolla manuellt på ett dimhjul som är lite vajsigt att hålla på med. Det som inte är perfekt med de här, det är väl egentligen att den här behöver du verktyg för att öppna, den av och på knappen. Medan den här kan du öppna scrollhjulet bara med nageln. Den här måste du ha någon skruvmejsel. Alltså annars så är det inte så mycket minus. Kostar 79 spänn. Hur mycket kan man förvänta sig egentligen? Och den levererar riktigt, riktigt bra. Jag tycker det dock är tråkigt att man inte kan köpa den vita i 3-pack för samma pris. Men man får köpa dem med färg. Man får hoppas att färgen ser bra ut och att det är plasten som är färg i sig, så att det inte nöts bort eller sånt. Men annars ingenting dåligt överhuvudtaget att säga om den här faktiskt. Jag tycker att IKEA har slagit i huvudet på spiken med den här fjärrkontrollen. Slutsatsen är 79 spänn för dubbelknappen, 99 för scrollhjulet. Det är sjukt billigt för fysiska fjärrkontroller som kör Matter over Thread. Går in direkt i vilket system som helst. De här kommer alltid funka mot Matter over Thread-hubbar utan problem. Har du en Homey Pro eller något annat Matter over Thread-system eller Thread-system eller vad som helst, mattekompatibelt system, köp de här, du kommer inte ångra dig, kommer funka hur bra som helst. Om du fortfarande kör trådfri hubben, då ska du inte köpa de här, men det är också dags att uppgradera. Trådfri hubben har ju varit typ end of life rätt länge nu, så att kör, dirigera, köp en ny sån om du inte har någon annan smart hubb, eller köp en Homey Pro Mini för typ 2,7. Relativt dyr i och för sig, men du får otroligt mycket kraft i ett väldigt litet paket, och du kan alltid uppdatera din Homey Pro sen. Jag har lagt länk till min andra film med Tofsmyga, grillplats, varmblix, alla Ikeas smarta hemprylar här i beskrivningen under filmen. Om du vill bygga ett komplett Ikea Matter-baserat smart hem, så är de här 4 tillsammans sjukt bra grund att göra det också. Utomhustag, inomhustag, lampa och fjärrkontrollerna. Har du några frågor om min setup eller hur man sätter upp det här, om hur man bygger flows eller någonting, så är det bara att skriva en kommentar här under, så kommer jag svara. Jag läser alla kommentarer som du skriver och jag försöker svara så bra jag kan på så många jag kan också, vilket brukar bli allihopa om ni faktiskt har en fråga i er kommentar. Tumme upp om ni tycker att den här videon var hjälpsam, och så syns vi i nästa video. Hej då!